Mitt namn är Pia Sundhage och jag har spelat och coachar nu det svenska damlandslaget. Jag coachar USA:s landslag och vi har här nu en kvartsfinal VM 2011 mot Brasilien. Det är extra tid. Vi ligger under med 2-1 och vi är en kvinna mindre. På hela vägen jag bara letar efter och tittar på klockan att det är snart över. Det är snart över, men det finns en chans till. Megan Rapinoe tar ett par steg och drar till bollen och den flyger mot bortstolpen. Och jag väntar i evigheter och där ser jag Abby Wambach, världens bästa huvudspelare, hoppar upp och vinner den kampen mot målvakt. Helt otroligt. Bättre än i en amerikansk film. Det är mitt bästa fotbollsminne. Mitt namn är Pia Sundhage och det där var mitt bästa FIFA-världsmästerskapsminne.